Fördelen med modulbyggda flerbostadshus och småhus är att på fabriken så jobbar man ju i en uppvärmd miljö och har optimala arbetsförhållanden. Det finns ju lite olika typer av prefabricerade element. I det här fallet är det hela moduler. Och man satt ihop de här väggarna med bjälklagen och taken så att man får en hel volym. Själva produktionen på plats blir då väldigt effektiv och snabb när man kan lyfta de här modulerna på plats.